Hallå, hallå, Fred här igen med ännu en League of Legends-match. Idag kör vi en liten specialare. Eftersom det är runt den 1 april så kör vi Earth Mode, eller Ultra Rapid Fire. Som är ett lite extra mode som League har infört runt den här tiden. Och det är en extra fånig bonus-mode där de kastar bort allting vad manakostnader och cooldowns heter, så det är bara att köra på allt för och fullt med alla sina abilities hela tiden. Det brukar vara ganska så kaotiskt men kul. Och idag kör jag Azir, Fågelmannen, kejsaren av öknen. Vad har jag med mig? Jag har med mig Kale, jag har med mig kossa, med mig apa, jag har med mig ond clown. Startladdat. Ja. Jag kommer att gå mid som Assyrian, typisk mage-karaktär, eller ja, typisk. Alla hans abilities baseras på sina sandsoldater som man kan frammana. Så de liksom gör allt arbete åt dem. Så dignifierat. Everyone will know the name Shurima. Come on, minions, let's get this show on the road. First blood. Ja, mycket fort. An enemy has been slain. Minions går först. Utlös alla lådorna. Med Azir och hans soldater är att deras attackfart beror på cooldown reduction, så och i det här moden så har alla extra mycket cooldown reduction, så det går fort redan från början. Härligt att inte behöver bry sig om sådana bagateller som mana och sånt. Lös på allt man kan. Upp. Kyrk blev osynlig. Ah, där igen. Shaco är en liten lurig clownjävel. Borde här topp då. Jag är en egen Shaco. Jag behöver inte det. Kör det här. Så. Så får jag lite hälsa också. Jag ser väldigt många teleports som summoner spells i det här läget. Oh, det är att ta skada. Oh.
Nope, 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 nope. An ally has been slain. Join me and be elevated. Det är en kombination av alla tre mina första abilities. Frammana, skicka fram, dasha till. Min lilla ward här som jag planterat här i mitten gör att jag kan se osynliga saker. Bland annat Shaco när han är stealthad. Och kan levela lådor. Han var visst en begränsad räckvidd vid scenen. Ja, Shaco har helat sig. Det var lite farligare. Jag ser dig, Shaco! No, får komma undan där tror jag. Jag vill inte jaga. Boxes! From the Emperor! Rawr! Har vi någonting här? Den tar vi. Det är gratis. Så tar vi den. Och så tillbaka. Han har gjort en kopia av sig själv. Så lurigt. Jag undrar om det här är en riktig är. Det är nog inte mina döden i alla fall. Så. Det går inte så bra i de andra lanesen verkar det som, men whatever. Ja, Shikos låda ger mig i alla fall massor med guld. Det är trevligt. Nej, för flash away. Ow. Mm.
Seer is going back. Oh, my ward! Oh, fuck you. I'm going to walk a ship and you ward. 11. Her mitten. Oops. So. Och nu Seers extra lilla kraft. Ta över torn eller återbygga torn. Mine. Enda champions med 5 stycken active abilities. Be nice. Ah. Fel håll. Min ult är den här barrikaden av gubbar. Puttar fiender i... Ja, det håller riktigt emot. Och dessutom agerar mur så, som de inte kan ta sig förbi. Oh, really? That's not good. Come on, get it. Yes! How did I even do that? Var det mitt torn som tog honom? Måste ha varit... Derp? Oh, jag kommer mina lagkamrater hjälpa till, det vet jag inte. Som är på väg mot bot, verkar det som. Det verkar inte gå så bra bot, va? Du har Vlad där på våran tower. Det var inte så bra. Nej, kom igen. Oh dear! Shit. Oh, Vlad has 11 kills, that's why. Malagwell mid nu, så... Need some help mid, please! Och jag ska nog träffa mig lite magic resist. För det är mycket magisk skada som flyger här. En abyssal scepter! AP magic resist och sänker andras magic resist. Precis vad jag behöver just nu. Vlad. Farming. Synd att min tonkraft inte har samma cooldown bonus som allting annat här. Join.
Where did Shiko go? Oh, Lada's coming this way. Where'd everyone go? Katarina! Nej, Irelia. Ingen Katarina här. Tala tomt. Fucking troll pool! Uh-oh. Well, that was the whole team, wasn't it? Yeah. Get them my tower. Oh. It's very difficult. What should I get? How about the. No, I used to have it. I have Picotto. I'm not sure to. Attack speed, ability power. All the good stuff. Oh god! Wukong, get some magic resist, jeez! Teleport! Lost top turret. Is he going back? Ah, damn Vlad. So strong. That damage, yeah, no kidding. Pool. We handed the minimum got see on him. Not even close. Yes, good. We have a ward on here. Can we teleport still? Come on, cool. Chico go. Aurelia! Need more defense. Defense. Everything grey med den här moden, i och med att den är så fånig så är den vissa karaktärer fullkomligt unbalanced. Helvete, det är meningen man ska slåss mot Vlad egentligen. Usch. Utan någon form av
CC är det nästan omöjligt att ta itu med dem. Oh, it's a base race now, is it? Man. Ni är alltid i sin jävla pool. Det går inte att... Finally, Jesus. There we go. Everyone will know the name Shurima. Oh. Got a lot of meat. Woof. Hela jävla laget bara fått den igenom. Oh god, Vlad. Oh god. What? How did I... Fastnade på en av dem. Vlad is so big. Många kills har han? 19. Bäst vårdlag är Shaco, sen jag. Well, that's not good. Så annars ser vi att vi har två delar som hibbit oss nere, så det är ju bra. It's a shake-off, is it? Oh god. Oh well. Only Earth match. So, till nästa gång då. Bye.